Någon bakom oss, hörni. Det är someone där bak. Vem vill? Ja, just det. När de säger det. Det är Olvis, jag sa. Olvis, sa jag. Och Sanna. Pratar sitt baby. Hon är gul. Sanna är gul. Jag kan Olvi. En andu. Där han döden. Sicken backen. Nu kommer han. Okej, jag ger en letur, hörni. Så här ser Olvis ögon ut. Okej. Okay. Det är en nedtur i alla fall. Tills jag får 100 subscribers. Så får han, så vill man hans insats. Gud vad spännande, va? Eller hur? Jag tror att det är okej. Ljust. Någonting. Hela skolan. Hjälp mig. Hej då. Subscribe, okej. Okay. Jag pratar just om dig. YouTube. YouTube. Ja. Och likea. Likea. Jag vill se i alla fall Olvis ögon. Så jag får göra det där. Det här får du inte lägga ut. Aha, det får jag visst. Eller hur, ni? Ja, jag som jag vill. YouTube är till för allting. Man får ju allting. Affär. Förutom att ha sex. Och knulla så är sex. Och våld. Mord. Och klockan är 16.08, okej. Okay. Jag har fått en YouTube-visning för en screen rent. Någon YouTuber. Gå in dit. Det är på engelska. Om ni hörde vad jag sa. Hej då.